Någon. Någonting. Jag har 7 stycken här så vi kan planta lite träd. För sätlings. En gris, han ska dö. Jag kan typ börja med mina. Nej. Linus, du tog det trädet jag tänkte gå upp och hugga på. Det var jag som växte det. Eller... Ja. Jag använde en bone. Vad heter bone meal på svenska? Ben? Benmat. Nej, men ben... Ja, nej. Ja, det är ju fan måltid. Ja, det är bone meal, alltså såhär benmåltid. Eller är det bara jag som är pampad eller? Ja. Något av det. Ja, jag är inte bra på engelska. Nej. Nej, det var därför jag inte ville göra en engelsk episod. Kommentar. For fuck's sake, dude. Var är dörren någonstans? Sten. Ja. Oh, jag vet inte, det är trädobben om du då. Shit, iron. Iron. Ej, vart är alla iron som jag fixar? Oh, 19 stycken. Finns det något kol någonstans? Eller torcher? Jag kan fixa torch. För det är jättemörkt där inne. Inne i huset. Ja, vänta, jag kan göra lite torch. Nej, det räcker med typ 8 stycken. 8? Ja, 8. Det är för vi är ganska ont om kol. Nej. Oh. Jag gjorde nyss 32 stycken torch. Men. Ja, du får lite. Tackar. Det finns ju kol där uppe. Ja, nu måste jag vara lite perfekt onödig. Aha, 2, 3 kol. Sen är jag. Allt är något. Där har också kol. Fint! Creepen är kvar, kom igen nu. Jag ska gå upp och putta ner den. Vi ska bara hoppa, hoppa, hoppa. Ja, men det är det jag sa. För... Ja. Det är det jag också sa. Kärring, kärring. Du, han kommer att smälla, vet du. Då ligger du där och grinar då. Han ligger och grinar och längtar till morsan. Det kommer snälla, jag lovar. Till din jävla soffpotatis. Kolla här då. Jag har gjort det här. Kom och kolla. Jag ser. Nibel! Vart är du? Bält? Jag håller på att hugga trä här. Jag står här på andra sidan berget. Jag hoppar nu. Vart? Jag tror inte du kan se, men jag ser dig. Ja, bakom creepen är jag. Är du det? Ah! Han lyste Va? Till. Och... Robin, vad gör du? Så att den skulle smälla. Robin är helt slut, kör på att skita ner. Vad kan man gräva lite djupare i vattnet där? Okej, okay. Jag är ju ett block djupare. Jag okay. Hoppar ner. Ja, där är ett block djupt. Ser du det? Tack, Nivel. Det var tur att jag hade fel. Du hade fan sten där. Robin, du hade kött
Färs. Tänk, ska vi köra köttbullar? Så här dör Sten, kolla bort. Dink. Robin, tänk din workbench här nu. Mm-hmm. Jag har workbenchen. Ja, men sätt in den bara. Jag ska göra lite lådor. Sten. Det heter chest. Saksamma. Lådor. Jag har typ 6 stycken iron som jag stoppar i. Jag säger lådor. Men det heter inte lådor. Alltså, Linus. Är jag? Nej, Robin. Mm-hmm. Det är det. De är minen. Vart då? Öj. Åh, oh, jävlar. Kolla ner här. Kolla ner här. Kolla ner här. Kolla ner här. Öj. Oh, jävlar, jag hoppar ramma ner. Hoppa. Jag har sagt att ni borde putta ner. Kasta snöbollar ner, flytt Olik. Men onödigt ska jag säga snöbollar. Wait, no. Wait. I way to hell. Tror jag kan hoppa? Jag siktar på lava. Jag ska typ. Okej, okay, Linus, gör det. Så teleporterar du dig eller något sånt där. Den lava har dina grejer. Ej, jag ska. Fuck. Ska gräva en grej runt så att vi kan komma ner. Men ska vi inte stega? Det är typ omöjligt att försöka komma ner. Eller ja, Robin. Han gör det, hur kan du då? Omöjligt. Åh! Oh! Jävla Robin! Fan är det? Fan, hur skrämde skiter du med? Öj, Robin, kolla en gång. Fan, jag lutar på att ta ner dig nu. Nej, Linus, då jävlar. Då ryker din månadspeng. Fan, kan jag inte mine? Det är en ravin. Som sagt. Det första vi minar, det är ju inte en ravin. Men här kan vi hitta jättemycket iron. Jag kan typ börja göra mig ner. Oh! Fuck! Jag ja. Dog då, Linus? Hon hörde plasket. Jag hittar lite iron, men jag har lite liv. Jag har mat med mig om du vill ha. Nej, jag har mat. Jag har 8 stycken. Nej, det lät som att jag tar mat med mig. Jag tar mat med mig om du vill ha. Jag hoppar in, jävla kärring. Fan är det? Du bara hoppar ner, idiot. Gör då. Men alltså, inte det. Gör inte, du får typ ett halvt HP. Och jag hoppar typ bara till hälften. Ej, det är lava där nere, då hoppar vi ner det. You don't say! Robert, akta, jag ska hoppa ner här nu. Eller flytta på det, jag ska hoppa in längs kanten. Ska du putta ut mig, idiot? Inget sant! Ouch! Ej, det är en mobspawner där! Ej! Nej, skoja bara, jag tog fel. Jävla ljugare, nu ska vi få smisk. Ljug, poppa. Hey, iron, yay! Jag ljög inte, jag såg fel. Fan, creepers. Ja, de är väl gulliga. Gull. Alltså, jag är så himla nervös att jag kommer hoppa. Alltså, seriöst. Ja, det är bara jag om någon som kommer göra det. Vet att du ser ni. Tack, Robert. Hey, en mer iron. I won't have that. En ros. Lite bögigt än. Oj. Hey, där är iron. You don't say. Här mappa. Ska jag bara. Yeah. Hey. Oh yeah. En iron. Ouch, Linus. Ja. Jag kommer ner. Nej. Jag gillar inte creeper. Aj, jävla creeper.
Åh, men rakt på, alltså livet, alltså det suger jätte. Du åh, du är så himla värdelös, alltså åh. Sen rullar den ner, du, fan det var värdelös. en iron, det var en iron. Hur vet du det, har du något bevis? Ja. Här är lite iron. Annars hade man sett. Alltså ni går, alltså åh Linus, skit ner dig. Ja, det var ju en iron. Ja, men ändå, det är en spade. Nej, ja. Man får döda mig som en zombie som en spade. Det är en spade. Ja, det är det.